körs av Stefan Söderqvist. 12 ston har 100 meter kvar till start. Och där är bilen släppt fältet. De är iväg i den sjunde V86-avdelningen. Mycket snabb ut mitt i banan. Till ledningen 5 Peters Lucky Day. Där bakom följer 1 Valkyria RK på innen i andra spår. 4 Pretty Trio. Andra utvändigt just nu för 3 Seronera. Nummer 3 Seronera ner som 3 på innerspår. Fram i andra utvändigt då favoriten 2 Roxy Laveck. I tredje spår hänger nummer 6 Honeydew som backas neråt i kön. Då attackerar Flemming Jensen direkt med 2 Roxy Laveck som kommer här via spåren samtidigt som vi passerar 500 meter på 11,8. Då tar 2 Roxy Laveck över kommandot med 1500 meter kvar till mål. Följda ut av 5 Peters Lucky Day, tredje invändigt 1 Valkyria RK, först i andra spår 4 Pretty Trio, andra utvändigt 10 Artemis. Längre ner har vi som 3 i andra spår nummer 11 Quanta Namera. Nummer 2 Roxy Laveck leder när vi strax kommer och passerar 1000 meter, följde rygg av 5 Peters Lucky Day. Vi varvar på kilometertiden 12,3. Tittar vi längre ner i andra spår har vi fjärde utvändigt för 12 Lovely Boo, sist i andra spår nummer 7 Exotic Sund. På innerspår som 5 9 Vanity Dream, sjätte invändigt 8 Tennis, sjunde invändigt 6 Honeydew. Mindre än 900 meter kvar nu för ledande 2 Roxy Laveck som strax går ut på den sista bortre skuggade av 5 Peters Lucky Day. Då attackeras det i tredje spår, det är nummer 10 Artemis som är på gång med där bakom som 2 i tredje spår 11 Quanta Namera. Först i andra spår vandrar 4 Pretty Trio, ledande 2 Roxy Laveck passerar 1500 meter på 13,1. Här kommer 10 Artemis fram upp utvändigt ledande 2 Roxy Laveck när vi går in i slutsvängen. Fortsatt via tredje spår 11 Quanta Namera. I rygg på ledaren följer 5 Peters Lucky Day. Vi har dem strax mitt i slutsvängen med 2 Roxy Laveck i ledningen. 10 Artemis på utsidan. Ryggledaren 5 Peters Lucky Day fortsatt i tredje spår 11 Quanta Namera. Men det är 2 Roxy Laveck som leder med 200 meter kvar. Där bakom 5 Peters Lucky Day. I andra spår 10 Artemis. 2 Roxy Laveck leder ner på stretchen nu 1 Valkyria RK. De kommer också ännu längre in men greppet har Flemming Jensen och 2 Roxy Laveck. Diskvalificerad nummer 6, Honeydew. Resultat lopp 9 V86-7, dagens dubbel 1 V65-5 V33 storlopp. Här segrade nummer 2 Roxy Laveck och Flemming Jensen. 2 blev 3 Seronera, Peter Untersteiner. 3 blev nummer 1 Valkyria RK, Stefan Söderqvist. Ordningsföljd 2, 3, 1. Segrande Roxy Laveck är uppfödd av AB Laveck Limhamn, ägd av René Mammen Danmark, tränad och körd av Flemming Jensen. Välsa kretsen kring Roxy Laveck, välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Varsågoda.
Flemming Jensen vinner med Roxy Laveck. Roger Olsson, ordförande och styrelse, delar ut pris till Flemming. Och här har vi ägaren. Gratulerar. Tack så mycket. Hur är det att vara hästägare? Det är skönt. Just nu är det skönt i alla fall. Vad är det som är så skönt? Ja, när hästarna funkar och ja, det är obeskrivligt. Det är det man håller på för att uppleva sånt. Ja. Hur kändes det upploppet ner? Jag blev lite nervös när hon sprang 12-3 första varvet. Jag tycker det var lite väl snabbt, men hon är ju så härlig hon här. Hon kämpar bara på. Hon är så tuff. Hon går till mål. Hur långt kan hon gå, tror du? Jag tror din häst förstod eliten. Alltså hon är så grön fortfarande. När hon får, ja, vad ska jag säga? Hon är fortfarande lite för peak och så ibland, men hon har ett härligt drive i steket och ja, en jättebra häst helt enkelt. Grattis. Tack så mycket. Och Flemming, vad säger du? Nej, men hon är ju en fantastisk fin trav och nu höll hon sig på ben idag, så förstod jag att vi har kommit ut igen första ko, att så är det en bra chans. Hon såg pigg ut, minst sagt, i början. Ja, men det har ju varit, jag vill nästan säga, bekymret hela vägen igenom, att hon har varit för pigg och hon har väl galopperat en massa lopp bort på det. Men en häst som vi tycker ändå att vi kommer vidare med och liksom börjar förstå gamet lite mer i alla fall. Och när man sitter bakom den här hästen, för ser man från sidan så har ju ett framsteg som är 2 meter långt ungefär. Det måste vara en jäkla upplevelse att köra en sån här häst som har sån aktion. Ja, men hon är ju ingen jättestor häst, men otroligt fin aktion. Och det är klart att aktionen är ju perfekt på henne, och det är kun temperamentet som är bekymret, kan man säga. Och ja, jag tror nu vi får henne till liksom att bli lugn, och det är klart, hun lägger jo en masse kræfter på første varv ved det, hun er sådan her. Men lærer hun at gå lup lidt mere, så bliver det rigtig bra, ja. Stor eliten? Det ender det formentlig med, om hun bare ligesom forstår mere og mere gamet. Gratulerer, Flemming. Tak. Flemming Jensen tager sin andre V86-seger, når han vinder med Roxy Laveck. Sleeping in.